Mankind has always been fascinated by the thought of traveling in time. Over the centuries, there have been all kinds of ideas about how it could be done. But of course, time travel is impossible. Or is it? This is the story of Håkan Nordqvist, a man who claims to have visited the future. Jag hade varit och jobbat på Öland. Och kom hem då och gick in i köket. Nej, vad fan. Så det var precis en massa vatten på golvet där då. Tänkte, nej, fan. Ja, det är något rör där under diskhon och... Så jag hämtade verktygen då. Jag var in där och skulle börja dona och grejer och det, om man säger. Och nå inte det, för det var så långt in i rören där då. Tänkte, vad fan. Jag fick krypa in där och... Jag bara kom längre och längre in där. Till slut i alla fall så blev det ljust och kunde ställa mig upp på det här. Jaha, och därför jag ser mig själv som äldre då, kanske 70 och sånt där. It would be very easy to dismiss Håkan Nordqvist as a liar. If it wasn't for this. Som tur var då, för jag tänkte att det här kommer ingen tro på. Det finns inte en chans att folk kommer tro på det här. Så jag hade ju med mig mobilen så jag kunde filma det. Ja, vi stod där och tjafsade lite. Och... Ja, det var riktigt god känsla var det. Hur gud som helst. Let's suppose for a moment that Håkan Nordqvist is telling the truth. If so, is there an explanation? We asked Hans Carlsen, professor in theoretical physics. Det finns en massa teorier om att resa i tiden. En sådan teori är tvillingparadoxen. Det finns teorier kring svarta hål. Det finns teorier kring maskhål. En genväg mellan två platser i universum. Enligt fysikens lagar skulle dessa teoretiskt kunna uppstå. Sannolikheten är visserligen inte särskilt stor, men de teoretiska förutsättningarna finns, så att man kan inte avfärda det. Nej, men jag vet ju bara att jag träffade mig själv i framtiden och att jag... Nej, men det här är jävligt gött. Sen får ju folk tro vad de vill. Håkan Nordqvist stands by his claim, and scientists can't completely dismiss his story. Even so, the question remains, is this really possible? As Albert Einstein once said, the most beautiful thing we can experience is the mysterious. It's the source of all true science.